Borlar! Niye be Borlar? Skulle vilja bo här. Ja, vänta. Vänta vart är innan. Antiken, säger du. Kan vi? Vitamin B6. Fett, varav mättat fett. Nej, som sagt, Joakim hade en tillställning hemma. Det gick lite vilt till. Det är därför vi är här. Vem säger sängen? Borsans. Var är hon? Hon kunde inte komma. Jag berättade för din bror att Joakim går på handelshögskolan. Vi ska ha 2000 som det står i annonsen. Jag vet vad det står i annonsen. Det är därför vi är här. Ja, det är därför vi är här. Jag inte lägga. Vad är det för språk? Usch. Jag har inte gjort det. Kan jag sätta mig så? Sjuhundra.